här historien utspelas en stilla sommarnatt i ett mycket litet och fredligt land som länge önskat göra sig så litet som möjligt och helst förbli helt obemärkt. Denna önskan ska respekteras. Alla händelser, situationer, personer, miljöer och repliker i denna film är följaktligen uppdiktade. Ingenting förhåller sig så som det framställes. Skulle någonting, vilket som helst, uppvisa någon likhet med verkligheten, beror det därför inte på en slump. Ingenjör står det i passet och det tror vi ju så gärna. Det är bara det att det säger så lite när det gäller en gäst från en modern diktaturstat. Likvidatia är en sådan. Genatas. Have your attention, please. Mr. Joyce from Helsinki, will you please report to the information desk. Mr. Joyce from Helsinki, will you please report to the information desk. Have your attention, please. Mr. Joyce from Helsinki. Därmed är vår lördagsval slut. Klockan har blivit 23:58 och 0. och 10. Vi önskar er god natt, god natt.
Natt då? Jo, herr Nattas får inte misstycka om det kommer att höras lite här nere från teatern. De repeterar i natt. Men det blir bara i natt för de reser på turné imorgon bitti. May I speak to Ambassador Sanders? The ambassador isn't in right now. May I speak to the military attaché? He isn't in either. He's on vacation. Isn't there anyone else I can speak to? It's very urgent. I don't know. Let's see. Oh, hold on a minute. In that case, I'll be in first thing tomorrow morning. After church? After church. Jag kom hem från jobbet, så jag brukar komma hem vid den här tiden och då... Kortare. Ja, så känner jag lukten av gas, så känner jag sedan i trappan. Vad det här tänkte jag... Ja, jag stack ner till portvakten och då var inte hemma och då tänkte jag att... Då vet vi. Bodde hon ensam här? Sonen och dottern reste förut till Kanada förra veckan. Sen dess har hon mest låst inne. Ja, hon vågar inte gå ut. Ja, man kan säga att hon för jämnan var lite konstig. Precis som alla utlänningar. Tack, det är bra. Jo, det var ett par släktingar som också brukar se till henne. Utlänningar de också. Men de skulle på bröllop ikväll och där finns ingen telefon. Ta reda på adressen. Stencil. Flyktingar, inbillar er inte att ni är i säkerhet för att ni har kommit hit. Det tredje världskriget, som ni kanske har hört talas om, kan när som helst bryta ut. Och vad som då händer i det här lilla landet kan ni nog räkna ut själva. Vänd tillbaka till ert hemland frivilligt medan det är tid. Där har ni trygghet. Underskrift många vänner. Många vänner? Ja, ni är de vänner allt, men inte till dem. En liten men kvalificerad femte kolonn. Ingenting för polisen. Men är det rätt det här? Ja. Ska sånt här få ske? Ja, vad vill du göra då? Men det fanns klara direktiv. Men nazisternas medlöpare, de kände vi till. Men de här gömmer sig bättre. De har lärt sig. Jag tror inte ens det skulle löna sig att vittja partiet. Nej, de finaste fiskarna, de gömmer sig i andra vassar. Ja, sök upp och varsko de här släktingarna. Det är ditt distrikt. Ja. Ja, missförstå inte. Det är alltid trevligt att ha det med. De här unga människorna ligger oss alla särskilt om hjärtat. Vi ska hjälpa dem vad vi kan. Det är det väl värda. De har inte haft det lätt. För 4 månader sedan kom Leino och Linda hit över i en öppen båt. Henne fick det bära i land. Och han var illa däran, han också. Man hade tagit ifrån dem bägge allt. Men det tog nya tag.
De hittade vägen till varann och till oss. Kanske kommer de aldrig att riktigt finna sig till rätta. Mer eller mindre kommer vi aldrig att göra det. Särskilt vi gamla. Men allt har sin tid och glädjen har sin. Och i natt är vi tillbaka i hemlandet. Tillbaka i byarna som man jagade oss ifrån. Gårdarna sover i sommarnatten. Säden mognar utanför fönstren. I öster lyser morgonstjärnan. Och det är en lust att leva. I öster lyser den röda morgonstjärnan. Låt nu vara, Vera. Det ska vi inte tala om. Vera menar att det är oansvarigt av folk i vår situation att gifta sig och sätta barn till världen. Det ansvaret tar jag på mig. De andra är många, det måste vi också vara. Det är vår enda chans. Ja, det var vad. Vad gör du här? Tjänsten. Vad är det som har hänt? Det var det här som tog livet av henne. Vi har fått det allihop. Alla har inte nerver för det trycket. Ingenting för polisen. Men det griper ni ingenting. Det lämnar ju oss aldrig i fred. Ska sånt här få ske? Är det rätt det? Adjö. Trött? Det är den här årstiden man är alltid trött. Kan du hitta nyckeln åt mig? Vad har du den här till? Jag sover illa ibland, inte alls. Du är trött, du kan ändå inte sova. Brukar det inte vara så? Har du det bra annars? Ja, tack. Och du själv? Jo, tack. Och din man? Fråga inte om det. Varför inte det? Jag är mycket intresserad av din man. Han kommer och far. Vi har inte träffats på en tid. Jag tror inte han betyder någonting för dig. Han är min man. Jag är mycket beroende av honom. När blev du det? Du trodde han var död. Mhm. Du saknar honom inte. Så dyker han upp här. Du går tillbaka till honom. All right. Men plötsligt kan du inte leva utan honom. Det är inte svartcykel. Vad är det då? Det är bara det att det inte stämmer. Det är sant. Mer kan jag inte säga. Inte nu. Björn. Du måste förstå, vi ska inte träffas mer. Det kan i alla fall aldrig bli du och jag.
Skrämde jag dig? Du är sen. När kom du? Vid midnatt. Vi var också lite försenade. Nå? Nå? Mm. Det var väntat. Otålig? Mycket otålig. Kom in till mig sedan då. Jag kanske missförstod. Trött? Du leker med mig. Förr tyckte du alltid om att leka. Du har förändrat dig. Skada. Vad är det med dig, Vera? Du gav mig ett löfte. Om vad då? Om far och mor. Vad lovade jag då om far och mor? Du lovade att hjälpa dem över hit. Jo, det gör jag. Nej. Är du alldeles säker du inte förväxlar mig med någon annan? Riktigt. Nu minns jag. Jag lovade. Jo, det är rest. Det är på väg. Gud vare tack och lov. Det har inte anlänt. Nej. Ja, det är lite svårt att utlova bestämt datum. Ingen är ju här över väder och vind och jag stod inte precis på stranden och viftade av dem. Men om det startade från Herengebucht i onsdags... Eller nya rutten går över Peterstorp. Här är mina föräldrar. Uppriktigt sagt, jag vet inte så noga. På väg. Men på väg inåt. Deporterade? Det beror alldeles på hur man ser så. Du var oförsiktig. De blev upptäckta. Jag angav dem. Det hade varit oförlåtligt att spela bort en sådan chans. Chans? Kallar du det för chans att utlämna två hjälplösa gamla människor? Man skyddar det egna skinnet. Man samlar poäng, man skapar sig en goodwill. Att ha angivit sin svärfar är nu alltid något. Och allt detta har jag dig att tacka för. Vad beträffar din far så var han en mycket barnslig man. Han trodde på revolutionen. Han menade att den hade fuskats bort. Att jord kunde göras ogjord. Den stackars satan förstod inte att i varje revolution till slut det är de svarta elementen som dominerar. Yrkesmördarna, polisnaturerna. Det som har sin lust att döda och tortera. Som lägerchef åt tyskarna i Rappele du avrättar 4 000 personer. Jag dödade av skräck för att inte själv bli dödad. Varför skulle jag tiga med det längre? Nu ska det fram till dina nya herrar. De vet det redan. Det betraktas som en merit. Jag sa en osanning nyss. Din far och mor föddes bort. Men inte i något land. Så mycket lyckades jag i varje fall utverka för dem. Läger? Nå, inte många dagar. Och det var ett mycket bra läger. Du är skicklig att räkna. Du trodde du skulle kunna dra nytta av mig. Apropå Peterstorp så ska vi måste se till att det läggs en elektrisk spärr i vattnet. Jo. Precis som i Heringebo. En sådan där starströmsspärr har en särdeles effekt. Jag skulle vilja visa dig någon gång.
På sommaren rakar jag mig så ofta jag kommer åt. Det piggar upp. Så viktiga saker? Ja. Inteckningar i framtiden. Man vet aldrig hur man slutar. Eller var. Mjuk. Undergiven. Vänta. Lustigt. Du har ett ärr här, det har jag aldrig sett. Det var en kvinna. Kvinna? Hon vet mig. Men det var inte av kärlek. Det var av hat. Du kväver mig. En klappar hjärtan friska stad. Och ljusnen fram hinner vår inga sorger än i våra sinnen må. Hoppet är vår vän och inte släpper.
Min man är sjuk. Vill ni hjälpa mig att skaffa en läkare? Ja, vi har provinsialläkaren här inne på nummer 7. Doktorn. Vakna, doktorn. Doktorn. Då ska jag be att få betala. Doktorn, gästen inne på nummer 8 har blivit sjuk. Jaså? Det är Koramin. Jag är kemist. Inte för jag tror jag känner någonting till. Men erfarenheten har lärt mig att aldrig vara för säker. Inte alla jag förstår det kan dö. Hallå? Ni får tala lite tydligare. Hörde inte herr Natas? Herr Natas har råkat ut för en olyckshändelse. Den är låst. Jag har reservnycklarna här. Ja, den här dörren,
Den brukar vi aldrig ha öppen, annat än när det är någon av teaterns skådespelare som bor här. Den här trappan, den går nämligen direkt ner till scen. Nej, nu får du gå och ringa efter portvakten. Hallå, herr Jonsson. Nu är det fest uppe på fotografiateljén igen. Så nu får herr Jonsson gå upp och säga till. Att det finns folk som vill sova om söndag morgon. Ja, det finns folk som vill sova på söndag morgon. Portföljen är alltså stulen. Ja, då är det hon. Vi antar att det är hon. Åh, den satan. Till saken. Vad fanns det i portföljen? Register... Högre. Register 186. Över våra agenter här i landet. Vidare. Det nya direktiven för partiets infiltration i det norra gruvområdet. Vidare. Vidare. Det fanns inte mer! Och till dokument. Du tänkte tillfinna dig med idag på amerikanska legationen för att meritera dig för Förenta Staternas beskydd och skaffa dig en effekt för entré i USA. Det är inte sant! Nej! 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 Jag måste be herrarna vara lite tysta. De andra hyresgästerna får inte sova. Jag tycker om det här landet och det här folket. Det är intelligenta människor som inte begriper något. Ett vackert folk som går i sömnen. Ett söndagsfolk. Och får det en dag veta vad som försiggår omkring dem, så ingen skada skett. Med sin sunda skepsis kommer det bara att säga: sånt händer inte här. Register 186 och den nya direktiven. Vidare.
Det fanns inte mer. Jag säger att det... Nej, jag ska säga allt! Jag ska säga... Industrirapport 86/108 angående den underjordiska tillverkningen. Generalstabens dossier AZ 27. Vi har order att föra dig tillbaka redan idag. Men först ska du göra nytta. Hon har portföljen. Du ska skaffa hit den. Henne också. Hon vet för mycket. Uppfattat? Han uppfattar ingenting. Ge honom en spruta till och gled på honom. När vi skildes gick du alltså direkt upp? Jag gick upp på mitt rum. Och där satt han. Visste du att han skulle komma hit till stan igår kväll? Nej, han talade aldrig om på förhand när han skulle komma. Vad hände sen? Han stannade en timma. Han verkar inte nedstämd. Nej, inte alls. Tvärtom. Vi skrattade och pratade. Han kunde vara mycket charmerande. Sen gick han in till sig. Och om en stund följde jag efter. Väntade han att du skulle komma? Ja, jag tror det. Din man och du levde alltså tillsammans? Är det en fråga i tjänsten? Det har sin betydelse att få det här fastslaget. Ert äktenskap var ju lite ovanligt. Ja, vi levde tillsammans. Hur länge stannade du hos honom? Tills jag alarmerade föreståndaren. Hur upptäckte du att han var död? Jag vaknade och då såg jag honom där orörlig. Du trodde att han var död? Nej, jag trodde han var sjuk. Det hade hänt förut. Hade din man några ovänner? Ja, han talade aldrig om sig själv. Ingenjör? Ja, det kan ju betyda lite av varje det. Vem var han? Det vet jag inte. Jag var bara gift med honom. Han bytte alltid skinn. Det måste ha varit trevligt. Det hände och händer så mycket där borta. Man måste ju leva. Har dina landsmän här lika lätt att förlåta? Ingen vet något. De trodde han var all right. Men nu när de får veta? Ja, för något får de väl alltid veta. Då ska jag svara dem. Nu kan jag det. Vera. Ja? Det finns något i det här som inte stämmer. Jag vet lika lite som du vem som förde bort honom. Ja, får jag gå nu? Jo, kommissarien, jag kom att tänka på en sak. Kommissarien frågade mig om jag hade lagt märke till något särskilt på den döda kroppen. No. Ja, jag vet inte. Det är kanske bara någonting som jag har fått för mig. Men när jag skulle vända honom på rygg, han var tung, så kom jag med nosen ganska långt in mot nacken. Och då la jag faktiskt märke till en liten röd fläck, som en finne. En finne? Ja, som en finne. Var det allt? Ja, det var allt. Ja, så i detalj behöver vi väl inte gå. Jag ser precis som en finne eller en vanlig blämma var det inte heller. Nej, det var en liten röd prick, som efter ett nålsting. Mord? Jag är ledsen om jag virrar till det här för kommissarien. Det är kanske bara någonting som jag har fått för mig, bara fantasier. Men i så fall ett stick i kabeln. Pang! Kortslutning! Jag ber om ursäkt om jag uttrycker mig lite vårdslöst. Det perfekta brottet. Och mordvapnet? Var snål av ett eller annat slag. Svårigheten för en mördare som bestämmer sig för att använda en sån diskret metod är att få offret i den rätta ställningen. Kan man också tänka sig en sprutspets? Ja, en sprutspets. Det är till att ha fantasi. Nej, det tror jag inte på. Varför just en sprutspets? Det föll mig bara in. Tänkte kommissarien på den här?
Nej, inte en sprutspets. Det är otänkbart. Absolut inte en sprutspets. Varför inte det? Det fordras mycket stor kraft och rutin för att få den att tränga in ända i märgen. Nej, jag måste ha sett i synen. Det är rena fantasier. Jag var lite full. Jag är lite full. Nu är det jag som håller käften. Ja, då går jag till laboratoriet då. Ska jag köra dig dit? Tack, men jag har ett ärende först. Följ efter henne. Jag har redan börjat. Kusten håller på att förvandlas till en enda stor fästning. Befolkningen förs bort och det kommer mer och mer militär. Det pågår ständiga manövrar, också ute på sjön. Till allt detta kommer nu de elektriska spärrarna. Vägarna måste ständigt läggas om. Ibland i sista stund, ibland hinner vi inte ens det. Det har tydligen på förhand varit bekanta. Snart är vi inspärrade som råttor i en råttfälla. Vad oss beträffar så låg vi 8 dagars tid och tryckte i... Säg det inte. Var försiktig. Håll tyst. Vi har en angivare här ibland oss. Eller en angiverska, ifall det ska vara finare. Hon fanns ibland oss på festen igår också. Men då ville jag ingenting säga. Där står hon. Det är starka ord, Leino. Vi känner och värderar Vera. Men du är ganska ny bland oss. Fråga henne om hennes förbindelser med en viss Natas. Det är min man. Och vem är han? Din man? Han var en av deras agenter. Det har jag vetat om någon tid. Det är riktigt. Ingen har bott så flott som du. Ingen har klätt sig så flott som du. Där har ni förklaringen. Sluta nu. Och tänk dig noga för dig nog. Jag ber er alla förlåta om jag har fört er bakom ljuset. Och jag ber er alla förlåta om jag har förnedrat mig. Men det var av ren avsikt. Och jag ville ta allt sammans på eget ansvar. Min man är död. Atke Natas är död. What wouldst thou drink to quench thy burning thirst? Give me a double ice cream soda. Thy wish. Ja, du har kommit över det. Jag fann det i hans portfölj. För 10 minuter sedan hade vi allihop tagit det här för ett äkta dokument. Med allt skäl att tillråda försiktighet. Men kyrkoherden måste tro mig. Vem som helst kan skriva ihop en sådan lista. Det är en förteckning över deras angivare och spioner och täckadresser här i landet. Den har de satt ihop själv. Hon eller Natas. Hon arbetar åt dem. I varje fall är förteckningen i sig själv inget bevis att den är äkta. Du har alltid hatat Leino. Från första stund. Jag har aldrig litat på Leino. Men vi har litat på dig. Dig bjöd vi som hedersgäst igår på mitt och Leinos bröllop. Dina personliga uppgörelser får du spara till en annan gång.
Saken får tas upp senare. Mötet är avslutat. Ett ögonblick. Jo, Sander, du som är så flink. Har du din cykel, Sander? Se då till att det här kommer i händerna på förbindelseman i grupp 23. Sander. Inte visste jag att du hette Sander. Angivaren är du, Sander Mettila. Det är du som arbetar åt dem. Leino Tomingas är bara ditt tecknamn, precis som deras lista upplyser om. Genom dig har allt för mycket läckt ut och allt för många landsmän fått sätta till livet. Du måste visa att vara av en annan sort än det. Hur länge har du arbetat åt dem? Jag började redan där borta. De höll på med mig ett dygn. Sen gjorde jag vad de begärde. Men de begärde mer och mer. Var gång hette det: gör det här så ska du få vara i fred sen. Men de kom alltid igen. Ni känner er duktiga nu. Men jag vet flera här som inte skulle ha varit modigare än jag. Ni har lätt att döma. Ni har aldrig blivit piskade i deras källare. Tänk på det någon gång när ni går här i landet och leker frihetshjältar. Ni hade tur. Jag hade otur. Gud själv bedömer människor efter vad de har gjort och inte efter vad de kunde ha gjort. Du får inte begära att vi ska döma mildare än han. Du kan gå nu. Jag vill inte ställa några frågor till dig. Vad du har gjort får du svara för själv. Jag dödade honom. Andra kommer att kalla dig modig och stark. De ska kanske till och med säga att du gjort en nyttig gärning. Jag gör det inte. Det var inte modigt. Och jag var inte stark. Jag dödade för att hämnas. Rättskemiska anstalten. Ja, det är jag, Almqvist. Tack. Rör du dig illa? Förr använde vi eter. Det här är en ny metod. Det är ett mycket humanare sätt att döda på. Man får hoppas att råttorna uppskattar det. Det finns inga edla mord. Vad vidrigt. Och min bil där nere. Där. Kom. Och med ett tag. Kom. Kom.
Vi får ju ut ur stan. Ja, har du glömt var jag bor? Vi behöver bägge två en kopp kaffe. Det vi lagar hemma hos mig blir säkert bättre än det du får på någon tid. Ja, som du ser, här är allting så likt. Jag ser det. Hur gick det med lupinerna? Jodå, han tog sig utmärkt. Det var väl roligt. Ja, jag glömde bort att vattna dem. Kvällstidningen lovade regn, men så kom det inget. Så nu har vi inga lupiner kvar. Det var väl roligt att de tog sig. Ja? Ha? Vilka då? Och lupinerna. Jaså de? Jaså, de. Det hänger där sen sist. Kunde ha låtit tvätta det, tycker jag. Var är socker någonstans? Titta efter på radion. Eller på golvet bredvid soffan. Det är så mycket tid vi två har låtit gå oss ur händerna. En hel vår. Vi ställer den där vi brukar. Man måste väl ha rätt att vara lycklig. Jag fick för mig att man inte hade det. Det är bara falsk heroism. Det förändrar man inte världen med. Man blir bara hård. Vadå? Det var ingenting. Du. Inte det här mot reglementet. Visst. Förlåt. Det är jag, Natas. Tack, utmärkt. Jag har varit lite opasslig. Fråga min hustru. Jag har just gjort det. Jag underskattade dig. Nollspets. Men man måste vara säker på handen. Svårigheten är att komma tillräckligt djupt. Svårigheten är en helt annan. För att döda en annan människa måste man framförallt vara mördare. Ja, det är en elit. Vi har förutsett det och infört nackskottet. Det verkar ofelbart. Jag är glad trots allt att du lever. Vänner vakade över mig. En änglavakt. Och nu ska du komma med mig tillbaka.
Tänk inte mer på den här lilla bagatellen. Den glömmer vi. Er fru är fortfarande arresterad. För vad då? Nu är det för mordförsök. Jag vill vara uppriktig. Jag är själv polisman. Vi vet det i polisen. Jag vill tala till er som en kollega. Det vore trevligt vid någon kongress. Det är mitt förslag att ni kommer med till kriminalen, bägge två. Tänk efter själv. Varför ville hon döda mig? Det ska jag upplysa er om. Därför att ni var hennes älskare. Det kommer att bli tråkigt för er. Vi låter alltså saken förfalla. Du kommer med mig. Vart då? Det är min fru. Idiot. Skyller själv. Vännerna har vakat också över dig. Så lugnt och tyst ni har här i edra trädgårdsstäder. Tomt och tyst. Inte en människa. Längre fram på dagen blir det lite rörligare. Men jag har ingen brådska. Vi kan barrikadera oss. Var försiktig, det kan vara spel. Hur känns det? Kaffe? Ja, tack. Värme. Ni är mycket ridderlig. Är det inte så man säger här i landet? Ridderlighet mot en motståndare. Jag har läst något sånt i tidningarna. Jag tycker inte om ordet. Det låter lite löjligt. Gläder mig att höra er säga så. Men ingenting ont om principen. Nej, ingenting ont om princip. Och ingenting ont om riddarröstningar. Det har sin givna plats i medeltiden. Vet ni mycket om medeltiden? Jag har upplevt den. Kommer ni ihåg en man som hette Hitler? Hitler? Ja. Ja, så han, jo, honom minns jag. Det var en mycket rättfram man. Han förstod sig inte heller på ridderlighet. Och just därför missuppfattade han alldeles de egendomliga vanorna hos premiärministrarna på en viss större ö. De brukar nämligen fara bort på lördags eftermiddagarna för att meta foreller. Eller spela golf. Eller jaga fjärilar. Ja, på det viset så ville de ge världen en vink om att de tänkte hålla fred till måndag. Precis som ni här i landet. Tröttar jag? Nej, inte alls. Inte alls. Jag har bara lite bråttom. Den här portföljen intresserar er? En gedigen sak. Den intresserar mig mycket. Kära du, den är inte laddad. Nej, så här. Jo, vi talar om Hitler. Han missförstod fullständigt alltihopa. Han tog det för slapphet. Och just på söndagarna var han riktigt i stövlarna. Då tog han in i renlandet och ockuperade Österrike och hade en massa saker för sig. Det slutade inte alls bra för honom. Han borde ha hållit sig till spelreglerna. Han borde ha spelat spelet. Jag ska berätta något om mig själv. Jag är född på en plats på jorden som sedan dess har upplevt ett stort krig och några smärre. 3 revolutioner av olika kulörer. 6 ockupationer och ett flertal befrielser. Säger det till någonting? Ja, men jag är inte förkrossad. Nej, visst. Ni är ju vid polisen. Jag är född på en avlägsen liten skärgårdsö i det här avlägsna lilla landet som inte haft krig på så länge så vi alla har glömt bort vad det är. Ja, jag kanske inte vet så mycket om krig och förintelse. Men jag vet en hel del om vanligt, normalt liv. 3 gånger har jag dömts till döden. 4 gånger har jag deporterats. Och 1 gång har jag blivit mördad. Fastän inte ordentligt. Jag har skyfflat aska i ett krematorium för gasade israeliter och egna landsmän. Och jag har varit lägerchef.
Sedan vet man allt om människorna som är värt att veta. Jag vet någonting om människorna som ni inte vet. Jag föredrar att inte veta det. Jag har inte spelat spelet, men jag lever. Man måste ta en risk. Man måste eliminera alla risker. Ja, just det. Här hos oss satsar vi på människorna. Vi tar riskerna. Ni eliminerar dem. För sista gången, går ni in på mitt förslag? Jag tar hellre risken. I hetaste laget. Stäng av radion, ni stör grannarna. Har ni svårt att förstå? Er radio stör grannarna. Behåller det Gud för er själv. Här ute får bara bildade och upplysta människor. Herregud, så ni ser ut, människa. Super ni också? Gå in och skäms. Hallå ja. Ja, just polisen ja. Ja, det är Kedespetsvägen 118. Det är en rattfyllerist som lever rövare i träna här. Jaså. Det är du som är rattfyllon. Så det är från 21an, kom. Så det här, 21an, kom. Får jag bilregistret, kom. Bilregistret, kom. Almqvist kriminalen. Säg, har någon svart Chrysler på A2194 och någonting, kom. Ja, en A29. Ja, vänta ett tag, det slutar på 7, kom. Ja, stämmer. A29147. Målarmästare Filip Rundblom, Hermelinstråke 36. Kom. Det är inte vid någon ambassad, säkert, kom. Nej, klart, slut. Vi har haft tur. Jag har kommit på en av deras täckadresser. Hermelinstråke 36. Ja, det är väl lika bra att larma de andra bilarna också, va? Jaha, det tycker jag. Så det är från 21an, kom. Du, här har du din svarta Chrysler. Bladet vänder sig. Full speed mot stan.
Och jag ser körkortet. Det är därför som vi håller oss med polisen. Det är därför som man betalar skatt. Det är därför som jag arbetar med kul i 6 dagar i veckan för att sitta bli trakasserad och hindrad från att andas ut på torpet. Ja, ursäkta oss. Det var ett misstag. Det finns 438 ouppklarade brott från de sista 10 åren. Har hänt till station och klarat upp dem. Men jag fan är mig och från Röntblom. Båten! Ja, jäklar. Jag kör då. Ja, kör i herrans. Och därför, barn, i stunder av rådvillhet, då svenska män tyckte att de tappat kursen, har de sedan gammalt blickat upp mot hjältekonungens smärta gestalt. Ända sedan jag vaknade upp hemma så är det några underliga ord som har oavbrutet surrat i skallen på mig. Moff. Roff. Roff. Moff. Vänta. Nej. Nej. Jag får inte tag i det. Moff. Roff. Vad är det med brallisen? Punktering där också. Fullkomligt knall. Jo, det är ett fint liv som är där för. Och ändå tycker man att just de borde veta bättre. Akta er, det är beväpnad kriminaldåre! $100 om ni kör mig till amerikanska ambassaden. Och ni här, inga mutor. Men... Mrofni Mokkadin. Mrofni Mokkadin. Vad är med den där gamla baljan då? Är det en båt? Båt, det kan man ju diskutera. Den ligger här vid Stadsgård. Resten det går i eftermiddag. Ers Majestät, det är rätt som vanligt.
hissen, man kastat sig ut. Radiobil 5, Katrina hissen, man kastat sig ut. Den mannen hade inte det bittersta lust att ta livet av sig. Han gjorde det alltså för att slippa någonting ännu värre. Att bli hemskickad. Det får inte hända Vera någonting. Och så skriver ni under. Skriv under nu. För formalitet. Vad är det jag ska skriva under? En formalitet. En försäkran att ni av fri och egen vilja återvänder till ert hemland. Det gör jag aldrig. Vi kan tvinga er. Inte att skriva under. Där borta har vi medel att göra också det. Och ni kommer ändå alltid att säga att det skedde fullt frivilligt. Det är det underbara. Vänder ni tillbaka utan vidare stryker vi ett streck över det gamla. Ni är en skicklig rättskemist. Ni har större arbetsmöjligheter hos oss. Ni kan få ert eget institut för rättskemi. Det tvivlar jag inte på. Men vad har du med rätten att skaffa? För hunden henne. Men det ska gå fort. Landgången! Hör ni inte? Landgången, ner med den! Jag skit, Jobba! Jag skit, Jobba! Kalli, vad fan säger? De vill undersöka båten! Varsågod! Varsågod! Icke finnas någon. Icke finnas någon. Icke. Stanna kvar. Res med. Varsågod. Vad ni behagar. Undersökte du livbåtarna? Ja, det där tricket är väl lite för gammalt och slitet, va? Ja, när trick börjar bli så gammalt och slitet är det bäst att börja med det på nytt. Ja, livbåtarna är det första som tullen och passpolisen snokar i. Ja, men vi är inte tullen eller passpolisen. Kom. Där finns bara livsbälten. Varför polis vara alltid så misstänksam? Inte så hos oss. Öppen, generös. Titta på den. Kata ut hunden!
Halui Krikjati, Marjui Bikjati, Aligarabajskart Matmarvan, Landsmanina. Likvidatiskt medborgare står under vår stora fria nationens beskydd. Jag har en arresteringsorder på henne. För mordförsök på svensk mark. Fan! Så när ska vi göra? Ska vi ta en taxi? Ja, Vad glor du på? Då kör vi till kriminalen då.